komma bara så kan vi faktiskt. Andra hitet har startat med en liten bana där vi fokuserar på Södertörn. Det är också att vara 4 meter upp i Sydvattnet. Vi har försökt in på bana 5 med Becka Elias Nilsson. Och så är det 10 meter som har kommit till Södertörn. Men det är inte det som fallas ut utan det är inte man. Vi kan ju se på en sträcka. Och så är det eftersom 28,77. Det är på andra platsen, det blir 36 år från Frida Andersson och tredje plats i Norrköping, 30,10. Det är Andreas Nilsson. Nu ser man vara med Stina Lindberg. Vi har för Uddevalla, Niklasson och för Norrköping, Stina Lindberg. Fasta uppställning. Det är Uddevalla som går upp och utmanar ramen. Passar på lag för att starten växlar och det är Uddevalla som har fått lite grepp. Ja, det är så samma. Det är 300 delar. Då hade vi 1,50 för Urans Stina Lindberg på 33,16 och för Uddevalla med Johanna Niklasson på 32,6. Och sen tredje loppet. Jag är med! Med 32,8. Avslutar efter då Majers 27-35. Uddevalla på andra platsen. 28-32 för Amanda Andersson och Thea Nusselutör. Den 57-51 för Lina Nilsson. Avslutar den här laget och lagkappen med att Ram tar hem hitet. Det är Svetsgren som avslutar och gör detta på 1-55 och 74 för sitt Malmö-lag. Sista 51-26-46. 2, Uddevalla, 57.